I Vietnams städer och byar, på åkrarna och på risfälten har kampen förts, år efter år. Tålmodigt, ihärdigt och envist. Vietnams folk har vägrat att låta sig förslavas under amerikanska bajonetter. Vägrat låta sig kuvas av USAs giftiga kultur. Idag har kampen lett till seger. Och vilken seger! FNL-fanan vajar på presidentpalatset i Ho Chi Minhs stad.